går det med febern? Jo då, den är under kontroll nu, så att nu är det bara lite hosta kvar. Ja, men gick inte din feber upp ett tag här i ett av sätten här? Jag tyckte att du var inte riktigt glad. Nej, det kan man väl inte säga. När vi ledde med 5-1 i tredje så blev det lite för noisigt på banan. Och då är det för bra lag som vi möter. Och framförallt så har de ju ett bra block och kan bita ifrån i anfall. Så att, det var svagt. Vad är du nöjd med under det här sättet, den här matchen? 25-13 i fjärde set visar vi hur vi egentligen ska ta tag i spelet. Och med vissa bollar där vi försvarar bra och vänder till snabbt anfall. Det är ju det som är vitsen med vårt snabba spel, att vi ska kunna vända väldigt snabbt med bra kraft både i mitten och på kanterna. Sen är jag jätteglad att Mitzi kommer loss i anfall och riktigt tung där, förutom att hon blockas med en vägg. Ja, nej, det är fantastiskt. Nu är det bara åter att fortsätta att jobba och hitta lite nya anfallsutvägar och försvarsutvägar. Vad är det största problemet just nu? Det är ju egentligen inget problem, utan det är ju bara att se tiden an. Jag är ju så lyckligt lottat att jag har ett lag med bra potential, och som lag så kan vi utveckla individerna för att laget ska kunna ta nästa steg, och det är det som vi ska jobba med framöver och hoppas ska ge resultat på sikt. Och vi har börjat en hel del, men allt är inte klart. Det blir inte klart på några dagar. Okej, nästa match är Ljungby. Var det så? Ja. En bortamatch, en liten lång resa, och därefter så är det Grand Prix, och Grand Prix är något du ser fram emot, förstår jag. Ja, det är ju, för då blir det ju tuffa matcher av den här karaktären och värre. Så att det är ju sånt som är perfekt för oss. Och sen får vi se då, avvakta resultatet i Ängelholm idag för att se hur vi ska lägga upp taktiken inför Grand Prix. Grattis till ännu en seger, och se nu till att få ner tempen permanent. Ja, det hoppas jag.